Hej FB! Nu kommer vi att träna ordföljden när det gäller påståenden. Och jag kommer läsa verb och så kommer jag ta inte. Inte har ni ju även när det gäller MIR-uppgiften. Så då läser jag så här. Hon läser. Och om man ska inte så sätter man inte efter verbet. Hon läser inte. Hon sover inte. Hon läser en bok. Hon läser inte en tidning. Min pappa är pensionär. Min pappa är vadå? Pensionär. Han arbetar inte. Han är från Stockholm. Han är inte från Göteborg. Det är måndag. Det är inte tisdag. Det regnar. Det snöar inte. Nu ett B har vi tränat inte. Och vi fortsätter att läsa verben. Nu sover hon. Nu läser hon inte. Igår var jag hemma. Idag är jag inte hemma. Idag är jag i skolan. Då har vi tränat grammatik med inte. Och det är alltså verben. Var placerar man inte? Före eller efter verbet? Och när har vi jag läser inte en bok. Jag går inte i skolan. Då kommer inte efter verbet. Men nu är det påstående. Hon, han, jag, den, det, verbet och sen inte. Tack så mycket.